Ursäkta. Skulle jag kunna få din autograf? Det var inte extra pris på det här. Jo, men så. Det är arbetet att börja gälla på måndag. Ja, då ska jag inte ha den idag. Har du en dos igen då? Tack så mycket. Lite fula. Ursäkta. Va? Ska du inte ställa dig sist? Varför då? Ja, du lämnade kön och när du kommer tillbaka får du faktiskt ställa dig sist. Du är helt jävla dum i huvudet. Nej. Jag tycker bara rätt ska vara rätt. Har vi ett kösystem så kan du ju faktiskt följa det. Skit på det för fan. 175 kronor då? Vad blir några 50 kronor? 175 kronor. Man kan inte gå ut. Jag kommer ihåg om man kunde handla för 100. Du behöver inte vara oförskämd. Kan jag be om ursäkt? Men du, lägg av det för fan. Lägg av. Tack. Du behöver inte bete dig som en idiot. Jävla trafikpolis! Förbannade kö! Hitler! Jag sa ju åt dig att lägga av! Djurgården, jävla!